Viken då? Ja! Jag gråter! Ja! Jag blir förnedrad! Jag blir förnedrad nu, känner jag. Vet vi då? Gud, snart kommer mina grannar komma upp bara... Nej, jag lurte på! Jag lurte på om du är irriterad? Du är lite högljudd faktiskt. Jaha! Ha. Nej men... Hallå, ni kan inte låta mig förlora. Is this your minute, boy? Jag kan omöjligt vinna det här, alltså. Aj, det mot Shockboy! He got the moves! Shockboy är så ful! Shockboy! Han är konstig, han. Come back, father! Baby, come back! I will not baby back, baby back. Nej! Nej, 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 nej! Alltså, Newtry, du måste prata som din karaktär, vet du? Men fasen! Wow! I will not baby back, baby. Gets it! Okej, okay, det som vinner får nöjet att känna, säga gets it. Ja. Känna min vrede. Oh, yeah. Oh. Ta den! Men spring då, kattskrälle! Jag tror inte det var så bra idé. Nej, fan också. Kom tillbaka hit. Åh, oh, tack. Åh, oh, min gud, vad du glitchat ur. Ah, nu så. Oh, shit! Nu så. Oj, what the? Nu gets jag det. Nej! Fan, så får jag fel. Ooh, yeah, I'm still alive! I'm still alive! Must have been a miracle! I'm still alive! Oh, nej! Både John Uchi! Nej! Nej! Fan också! Oh, jag missade den! Kom igen, kom igen! The rage! Jag blir så lätt! Boy, you gotta do it! Ta den här då! Så himla bråttom! Ta den, ta den, ta den! Fan. Du vet att jag har, how you say, skill. Alltså gud, kan jag sluta få bowlingklot eller? Nej. Nu borde ju Broski vinna här. Yes! Fan också! Åh! Oh. Jävla Rambo. Det är så vi gör det va? Come on Kiwi! Ja, vad sa du? Ja, Kiwi. Ja, du sa, kom igen Kiwi. Ja, men, du sköt dig själv på mig! Det blir vad man gör det till. På mig! Nej men vad? The disappointment is real. Indeed. Vänta lite Kiwi. Oh my god. Oh my. Så inte bara nog att jag åker ut utan jag hamnar utanför där jag vill hamna liksom. Det är så det är. Det är så det är. Jag hade klarat mig om jag inte hade glidit ovanför den där alltså. Glidit är ju så... Ah, glid med Elena! Ja, Elena! Ja, ja, ja. Ja, här då? Okej, nu så. Han glider in på setat! Setat? Kom igen, spring då! Men... Alltså, jag slänger mig ner på marken, men ändå så får han för sig att man ska... fucking stå upp, jag menar. Men han pratar om dig då? Nej, jag pratar om Shackby! Snyggt! Shackby! Okej, nu så. Kolla den här vändningen alltså. Newtry, om du vinner en match nu så, så vinner du min kärlek. Åh, jag fick en achievement. Two birds, one stone. Oh, den här achievement även jag. Fåglar, en sten. Sten. Sa du sten? So long, suckers! So long, suckers! Ja, hej då. Ta den här. Nämen! Alla! Ser du på av alla så måste du lägga den på mig. Det bästa var att av misstag träffa honom också. Men vad händer? Fan! Gets it! Ja, det roliga är att jag... Jag var i ledningen! Nej! Vi kan kolla reprisen, jag kan lägga in det i videon nu. Spring fort, spring! Men vad händer? Fan! Hur fan du? Ja, det är roligt. Bam! Jag var i ledningen! Det var väl uppenbart att jag hade match här, alltså. GG!